Då ska vi pröva den nya Pro XS-motorn för första gången. Och jag ska visa lite saker som kan vara värt att tänka på. Dels när man har en ny motor, men också om det är så att man fiskar mitt i vintern. Om jag sätter på tändningen så hör man hur bränslepumpen går i motorn. Så har jag ett smartkraftinstrument här. Jag ser väldigt mycket data om motorn. Men jag har också stoppat in en Mercury Single Engine Gateway. Och det är en sammankoppling från den här motorns blåa kabel. Vidare in i NMEA 2000-nätverket och sen in i min motor. Och med hjälp av det instrumentet kan jag se all möjlig data här på skärmen. Till exempel så ser jag att motorn är 6 grader varm. Och det är för att den har varit i mitt garage. Den är alltså ganska kall. Jag kan se hur många procent trim jag har på den och lite allt möjligt. Så jag ska börja med att trimma ner motorn max. Och så ska vi starta upp den. Och sen så ska vi inte köra något med den här motorn förrän den har kommit upp i en arbetstemperatur. Så att termostaten har slagit till. Och det händer när motorn är, ja, på min gamla motor händer det på 52 grader. Så nu prövar vi att starta den här motorn första gången och se hur den låter. Startar i alla fall. De brukar gå lite så här första sekunderna. Nu har jag lagt växeln i. Och nu ska jag kontrollera så att termostaten öppnar sig och motorn kyler som den ska. Jag kan se här på min motordata hur motorn blir varmare hela tiden. Och så vill jag se att temperaturen stiger. Tills att den börjar sjunka. Då har termostaten slagit till och motorn kyler ordentligt. Och nu såg jag hur det hände. Jag hade nyss 50 grader och nu har motorn gått ner till 48 grader. Och när man kör så här på vintern, då vill man inte blåsa på med motorn när oljan är alldeles kall och motorn inte smörjer som den ska. Så ett bra tips är att kolla på smartkraftinstrumentet eller motorintegreringen och se till att temperaturen går upp och sedan när den börjar sjunka ner. Då vet man att motorn börjar bli varm och smörjningen fungerar. Den här härliga motorn går som en klocka. Den har kylning, den har rätt oljetryck och den är varm. Och nu prövar vi att plana den lite sakta och se hur det går. Det går alldeles utmärkt. När man kör in motorn, då är det bättre att trycka på ordentligt i början, få upp den i plan och sedan slå av gasen. Nu ligger jag på 2800 varv. Man vill inte ligga och hålla på och segköra motorn upp i plan. Det mår den inte så bra av. Nu har jag provkört motorn ganska ordentligt. Oljetryck okej, motortemperatur okej. Allting fungerar. Och den här aktiv trimmätaren är installerad här nere som autotrimmar motorn när jag kör. Den fungerar också. Det ska bli jättekul att utforska den lite mer. Men jag vill att båten ska vara 100% när säsongen startar. Och i och med att det inte är den hetaste fiskeperioden nu så är det ju perfekt att hålla på med lite sån här vintermäck. Och det är ju is på de flesta ställen. Men idag så la jag i där det är en väldigt stor farled ute i skärgården. Utåt här är Himmerfjärden. Och Himmerfjärden, där kan det vara jättebra att fiska havsöring hela vintern. Så jag tänker, nu kombinerar jag lite inkörning och så brassar vi ut i Himmerfjärden och kollar om det är några öringar som vill nappa på en liten fluga. Det är ju faktiskt en av mina favoriter i vinterfisket.